podden sponsras av och är i samarbete med skistart.com. Här handlar jag alla mina olika träningsprylar och allting till det. Ofta har de bra erbjudanden och de har också ett stort utbud av allt man kan tänka sig som konditionsidrottare skulle jag säga. Så spana in skistart.com. Tack Skistart! Välkommen till en ny vlogg. Det är stresset som fan, så mitt i allting. Jag ska köra det här på löpbandet, lite mixat, lite tuffare intervaller och sådär. Sen blir det styrelsemöte och så ska jag kanske köra typ jättekort skier och jättelite styrka också, bara för att jag vilade igår och ni vet. 44 sekunder kvar till nästa vlogg. Nu kör vi. Då var löpbandet avklarat i alla fall. Det blev väl jobbigt och det var bra att få köra en totalt 5 minuter på 20 i alla fall. Och sen lite tuffare än man gjorde förra veckan jag körde, så bra pass. Stressa till bostadsrättsföreningsmöte, sen hem och så blir det en jättekort skierg och minimal med styrka. Veckan är igång, tjo hej! Fått den dagliga dosen av intervaller i alla fall. Nu blev det lite kortare på skiergen som ni ser, med halvkort vila och lite stegrande fart. Bara för att försöka få någon form av fart på grejerna. Nu ska jag köra lite mindre styrkepass, bara typ lite skins och dips, och för att försöka hålla mig från att förtvina en dag till. Kära vänner, klockan är 17.29. Vi åker i bensen från Bullemyren mot Bergebo, Borlänges fjäll. Med mig i bilen har jag Carl Erik Alfons Sten. Ombytt, taggad och klar. Inför vad då? Det får ni gissa. Gissa eller? Gisse. Ja, det får ni gissa. Ja, skriv sen vad ni gissar och vad ni tror. Ja, hoppas de är bra på gisse. Fast jag ska inte ha höstlov igen. Nej, där råkar du ju försäga dig, din lilla luring. Den som tänker skriva det har ju skrivit fel. Då tänker du så här: ni fattar ingenting. Nej, men du kan väl säga nu. Du kan väl inte bara komma med svåra hemligheter. Okej, jag ska få skidträning. Ja, men vad konstigt, för det finns väl ingen snö vad jag vet. Kanske springa med stavar eller så. Ja, vet du vad det kallas när man tränar skidträning fast utan skid? Ja, precis, fast det finns ett annat begrepp för. Nej, jag vet andra. Inte. Barmarksträning, förstår du det ordet? Barmark. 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 Det är alltså ingen snötäckt mark, utan det är barmark som det är nu. När det inte är snö, då heter det barmark. Så du ska på barmarksträning. Ska det bli spännande? Ja, fast det heter skidträning. Ja. Yes. Hur stavas skidor? Stavas det skidor fast det heter skidor? Ja. Skedjudet, det får ni lära er i skolan sen. Men sjuk är också ett skedjud, men det stavas SJ. Sjuk och skidor uttalas ju samma. Jag vet hur sju stavas. Ja, sju också, ja. S och J och så U. Sju. Yes. Du har lite koll. Och du är ju 7 år. 7 år stark. Men 7 år stark. Ja, det är det du är. Då har jag ju blivit i blod och sånt. Har du berättat om 7 år så byter man ju blod. Så om 7 år det, till... Alla celler. Celler i kroppen, ja. Ja, men jag byter alla celler om 7 år till. Ja, men då ska du på träningen då. Det blir spännande, eller? Då håller vi tummarna för att du tycker det är kul. Jaha, då har Dibban avverkat sin första skidträning med Domnarvet. Ja. Hur gick det? Var det kul? Ja, man måste vara 5 eller 6 för att gå på den här. Jag är bara 7. Nej, det var ålder 5, 6, 7 var det. Men det får vi se sen då vad det blir så för grupper. Det viktiga är väl att om det var kul eller inte. Ja. Var det tråkigt? Ja. Jag menar, nej. Det var, ja, du verkar tycka det var kul i alla fall. Ja, nu ska vi hemma äta tacos. Nej, det heter tacos. Yes, tack för idag. Hej hej. Hej hej.
Tjena kamrater. Jaha, det är onsdag idag. Vad kan jag säga? Jag har fått en rabattkod till M-Tiger Sports också. De jag har pannlampan på. Jag har ju en Seal heter min modell. Riktigt nöjd med den. Och med rabattkoden Adam20 så får ni 20% rabatt på hela sortimentet. Och pannlampan kostar väl till ordinarie pris typ strax under 1000 tror jag. Så att det är riktigt bra pris. Den måste ni passa på. Och så har ni också koden SKISTEN11 på Skistar som är 10% rabatt. Jag har precis varit inne där och dragit en riktig jävla dunderbeställning. Så lite nya prylar, ett par nya pjäxor. Köpte ett par Salomon, näst värsta modellen. Ett par skiathlonpjäxor som jag kan ha och träna i tänkte jag. Och så prylnissen. Jag har ju en Garmin Forerunner 955. Jag har beställt en 965 idag. Det är bättre skärm på den och sådär dum i huvudet som man är. Så nu har jag sen innan en så länge klocka Garmin. Min 255 som jag har ifall den andra måste in på lagning. Så att jag kommer att behöva sälja antingen 255 eller den 955. Det är inget fel på någon av dem. Jag tror jag säljer den här 955, men jag kan återkomma med det om någon är intresserad. Jag tycker bara om att ha prylar, så att enda skillnaden på 965 är att det är bättre skärm, dum i huvudet som jag är. Ja, nu såg ni lite prylar här då. Jag ska kapa ett par mina stavar, ett par nya lekestavar som jag ska kapa. Sen ska jag bara gå igenom lite material och sådär, för jag tänker att det vankas väl skidåkning snart. Det är väl typ en plus ute och det har grusats och sådär. Så det kommer att bli skidåkning snart på Lugnet, kanske till helgen. Igår var jag och träffade min advokat. Och imorgon är det muntlig förberedelse i tingsrätt. Usch, nervig för det. Men ja, just det. Jag ska väl träna lite idag också, tänkte jag. Klockan är bara 6:15. Så jag har suttit på skistart i typ 2 timmar och letat efter olika saker. Jag ska köra någon form av skiergintervall, tänker jag. Och maxstyrka. Ses snart. Startade på 1.51 idag istället för 1.52 på de här 10.98. Så det gick väl bra i 6 intervaller typ som ni ser. Sen kom sprängaren och knackade på dörren. Sprängaren från Notre Dame. Då var det ganska tunga sista intervallen, men jag höll väl ihop det någorlunda i alla fall. Så snittet var väl i alla fall bättre än förra veckan. Så det var väl bättre än inget. Och sen körde jag 10x30-30. Hade jag 1.39 eller fan det står. 10 minuter före, 10 minuter efter, 1.35. Och nu ska jag köra lite maxstyrka då. Usch. Jag mår dåligt inför imorgon. Usch, fy fan. Det lär väl gå åt helvete som allting annat. Ja, nästa gång vi ses så antar jag att jag vet lite mer än vad jag vet idag. Just nu i alla fall. Tack för idag. Hej. Och tingsrätt nästa då. Åh, inte bara att allt är jobbigt och drygt. Men fan vad pengar onödigt man förlorar på det här. En dag borta från jobbet. Slita på bensen. Diesel på bensen. Och någon jävla parkeringsavgift här nu. Något som jag avskyr. Jaha. Give them hell. Let's go. –35 minuter senare. –Är jag här nu då? Advokat...
Den har väl rådit mig att inte prata så mycket om det här. Hen sa också att hen inte kunde bestämma mig. Så bara snabbt. Vi var in där med vardera ombud. Domaren pratade. Det blev paus. Domaren föreslog samarbetssamtal på socialtjänsten. Det blev paus. Man gick till sin part och pratade. Båda parter gick med på samarbetssamtal. Slutet av mars är det en ny muntlig förberedelse. Så det var bara det. Nu ska jag försöka släppa att prata om det. Ja, då vet vi. Solen skiner i alla fall idag. Och ja, då får man väl ta sig till jobbet. Jag har ju större frågor att handskas med än det här. Skämt åsido. Men det är att om jag ska åka hem, lämna bilen och ta cykeln till jobbet, eller om jag ska ta bilen till jobbet för första gången sedan 2017, när jag bestämde mig för att cykla varje dag till jobbet, förutom på typ skolanslutningar när man har kostym. Så det är lite sådana frågeställningar jag får lov att handskas med också. Man kan ju inte åka till Falun utan att kolla av spåren på lugnet här. Det verkar ha en sjuklig dragning hit. Fint väder också. Man kanske skulle ha skaffat en ny profilbild till Tinder. Vad sjuka ni är. Hej. Alvar, Kalle H, Jone och några mer. Mina timmar då, det är det med dem. Jag vet inte om jag vågar säga det, men jag tänkte att jag skulle dra till med en hundring på lördag. Jävligt bra idé, känner jag. Varför tränar inte du? Jag vet inte. Är det kul? Ja, är det talang? Jag jagar lite till. Ja, just det. Ja. Ja, jag kommer. Fan, man vill ju åka skidor sjukt nog. Det ser ju så roligt ut. Det är lite annat det här. Åka i solsken, det ser ändå ut att gå ganska lätt. Mot att vara hemma och träna ensam klockan 10-11 på kvällarna. Det är lite annat det här. Det är lite annat med allbike. Jag går inte i spåren, jag går den stenhårda skorpan här bredvid som är ishal. Så, lägg ut! Okej. Okay. Är du klar? Ja, jag är klar. Vi åker den banan snabbare och du startar den. Vilket? Ja, men Trondheim. 10 km klassiskt. På VM. Är du klar? Ja, jag är klar. Gick det bra? Ja, det gick bra. Ny profilbild till Tinder. Ja. Tjena, Adam. Tjena. Var det någon bandbild? Ja, ah, vet inte. Rosjö, vill du ha en Tinderbild? Ja. Tinderbild? Nej. Sista story. Ja. Jag kan ju inte trolla, Lars. Ja. Jag kan ju inte trolla. Nej. Jag har kört i 202, 31 kilometer, 4 impulser kvar, halt, blött, lite lätt, snöblandat regn, jättekul och jättesent. Tipp, topp, tommel upp. Ja, bara ta sig hem då. 3 timmar, 45,5 kilometer, 15 impulser, Svenor 4. Nej, fy fan, vilket jävla mörker det var så. Usch. Regna hela passet, tungt, fört som fan. Åh, helvete. Ja, och nu ska jag köra allmän styrka också. Det blir jävligt skoj. Tjena, tjena. Äntligen fredag. Åh, sent som vanligt. Jahopp. Jag fick lite nya prylar idag som jag beställde från Skistart här. Delar av kläderna. Ni lär väl se mer av det snart. Min Garmin Forerunner 955 solar tänkte jag sälja.
för 3000. Får se om den är såld redan när det här visas, hoppas det. Jag har ju den här nya vräkiga nu, 965. Det var lite annat det. Och här är pjäxan då. Det är en duatton eller skiatton pjäxa. Den verkar rätt nice. Med boa, spänne. Helvete vad det blåser ute då. Jag ska köra det här på löpandet. Jag blev lite komplicerat, men ja, det är inte så farligt kanske ändå. Det är lite blanda på de olika lutningarna som jag tycker om. Och så får vi se om jag fixar det. Och så ska jag väl försöka köra lite, kanske jogga en halvtimme efteråt så att jag får ihop 2 timmar psyk som jag är. Och sen explostyrka och så psykryta. Och så ska jag förbereda inför morgon, för jag tänkte ta premiären i Falun då. Ja, nu lär vi ut på löpbandet. Skogen, vad det blev jobbigt då. Helvete. Klarade nästan allt. Jag var trött redan på uppvärmningen. Sen på de här, på 10%, jag skulle köra 12 km i timmen. Då orkade jag bara första på 5:an. Så orkade jag 2 minuter på 12. Men så var det antingen det, sänka farten. Eller att jag skulle stanna och stycka upp intervallen. Men det hade kunnat bli 30 intervaller som det kändes. Men jag sänkte till 11,5. Då var det, och sen sista minuten kunde jag köra på 12 igen då. Så att det var 12 minuter på 11,5 istället för 12. Men det är bara 100 meter kortare och 10 höjdmeter. Känns som att det är okej. Nu ska jag jogga 30 minuter och sen köra explostyrka. Minuter, 6,2 kilometer, 4:51 tempo. Jag sålde klockan när jag körde på bandet tydligen, så det var nice. Jag kan inte köpa min pulsklocka. Jag blir så jävla trött av väggen nu, så jag tror att jag skiter i psykryta, beställer Fodora och skiter i explostyrka. Får ta en annan dag. Klenskalle man är. Fan, jag håller på att packa som om jag ska ta med mig. Ja, som att jag ska flytta till det skidspåret, men om jag ska försöka få in 100, nej det är så sjukt som man kan inte säga det. Om jag ska få in 100 km på skidspåret där, alltså typ 64,5 varv tror jag det var när jag räknade ut det. Då lär jag ju nästan till att behöva flytta dit, och jag kommer ju behöva ha lite grejer med mig i form av energi och extra kläder. Så det är svårt att veta när det blåser så inåt helvete. Jag vaknar att hela fönstret på skallra ur idag. 45 sekundmeter, nej inte sekundmeter, 45 km i timmen typ. För jag tycker det är enklare att relatera till det än meter per sekund. Så det står, nu kollar på klockan, 45 km i timmen blåsten. Jag ska ta mig till Falun, klockan 11:46, jag ska försöka ta mig till Falun. Jag kommer få sällskap i alla fall en stund, för så länge, av den vräkige Albin Berger. Så det blir kul. Nu ska jag äta bara, så ses vi.
Rune Höjdahl, drinks upp. Hej. Hej. km, 1.34, 75% kvar bara. Har ni 3 mil snart? Ja, 25-26. Jag tror inte det hört någonting dock nu för det blåser på gatan. Jo, nu har vi inte sett till än. Han är hemma och är rädd. Ja, jag tror det. Han är ruskigt rädd för 100. Ja. Jo, nu har fobi för 100. 100 fobin, den är bra. Ja, jag ser. Han går på lätta, fina växlar. Nu har vi hittat Jone. Eller han oss. Han har vågat sig hit nu. En halv kilometer. Du som har åkt mest av alla här kan ändå inte åka. Fem har vi kört, 47 kilometer. Vi kommer få stanna en gång efter 50 drygt. Jag har mitt 100 kilometer survival kit här liggande på sidan. Fylla på lite sportdryck, fylla på någon bar efter halvvägs typ. Rulla på helt okej ändå, går ganska lätt. Snittar runt 16 och typ. Det blir väl dryga 6 timmar. Jippie! Nu, 61 kilometer, det blir ett litet pitstopp här, byta brillor, fyller på drickorna och samlar kraft. Går det bra? Ja, det går riktigt bra. Nice. Du är stark. Stark som en stark, ja. Så. Oh. 4.37, 75 kilometer. .508, 83,1 kilometer. Tog en säkerhetskaka här vid 80 för att hålla hela distansen, men gruppen är i gott mod än så länge. Albin Berger har mycket kvar att åka med, säger jag. Det finns. Ja, bra. Är det kul? Ja, det är jätteroligt. Ja, bra. Nästan vemodigt att det är slut. Ja, förstår det. Nu är vi nära. Nu är det inte långt kvar. Välkommen till dokumentären I huvudet på ett psyk. Släpp på SVT Play 2027.
kör du. Du som har lite att åka med. Där hade vi det. Där satt den. Nej, men vi fortsätter lite till. Vi har ju mer att åka med. ...6-16-48, 101,5. Tack för peppen, bra sällskap. Tack själv, trevligt. Ja, det här får vi om. Ja, det får vi göra. Man stannar, känner ja. Psykvasan 2.0, check. Oh, vilket jävla pass alltså. Tur att Albin ville vara med och leka hela dagen. Hel dag på skidor. Friluftsdag. 2400 höjdmeter. Och 101,5 kilometer, det var väl ändå lagom första pass på ski. Ja, då lägger jag hem och gör det jag inte orkade göra igår. Psykgryta och explostyrka. Det ser vi fram emot. Men jag känner mig ändå hyfsat pigg. Och visst jävla hes bara. För mig, jag blev det förra år också. Ja, tack för idag. Ja, då är det söndag idag igen då. Åh, helvete. Fan, jag är... Ja, ni vet varför. Eller vad som är. Jag känner mig ganska pigg i kroppen. Men jag är lite så här snorig och lite rasslig sen gårdagens... långkörare. Så vi skyller på därför att jag har väntat hela dagen med att komma ut. Alfons är sjuk också. Hans mamma skrev så hon erbjöd sig att han skulle vara kvar där några dagar. När han ändå var där och var sjuk då. Så ja, då får han vara det då. Tråkigt att jag inte får träffa honom på några dagar extra. Men han blir frisk snart får vi hoppas. Det blir ändå fullt påställ den här veckan som kommer då. Men ja, jag ska försöka ge mig ut. Det blir nog kanske sista rullskidpasset i år. Det verkar vara lite halt och tidigare under dagen så har det kommit lite snö men den verkar försvunnit så. Jag ska försöka köra 3 timmar klassiskt. Får se om det blir några impulser eller inte. Och sen blir det lite lätt styrka efteråt också. Ja, let's go. Ja, det här blir roligt. Helvete vad halt det är. Usch. Vilken jävla parodi. Fy fan. Ja, det blir nog inga mer rullskidpass i år i alla fall. Kanske aldrig blir några mer pass men inte ta mig hem. Helvetes. Jag har varit ute och gått i 1,35. 21 kilometer. Snabb. Vilken jävla misär det där var. Ren och skär misär från start till mål. 38,3 kilometer, 3 timmar. Klassisk slash stakning, jag vågar knappt röra benen. Jag var fan livrädd största delen av tiden. Ja, vi får se då hur det här slår ut. Jag känner mig inte helt hundra. Men jag ska försöka köra lite lätt styrka bara. Och så får vi avsluta veckan. Veckan landar på 18 timmar i alla fall. Och ja, nu är det nog inte något mer rullskyddspass i alla fall. Ja, och det var allt för den här vloggen också. Tack för att ni har tittat, gillat, delat, kommenterat, bla bla bla. Vi ses nästa vecka igen. Tack, hej.